Karlsson här. Nu i sommar så kommer du få höra mycket av mig. Bland annat lite ny musik. Och den 12 augusti så kommer jag och massa andra artister till Katrineholm. Det missar ni väl inte? Och då firar Katrineholm 100 år med århundradets musikfest på Stora Jula. Missa inte redan nu på lördagen den 10 juni. Då kan ni se mig live i TV4 Nyhetsmorgon. Missa absolut inte det, för då kommer jag sjunga min nya låt Can't Stop. Mycket kärlek till er. Vi ses Katrineholm.